Hejsan hejsan och välkomna till dagens video. Jag känner att jag ville slå mig ner och bara liksom köta lite. Alltså det händer ju inte jätteofta kanske. Eller jag vet inte, gör det. En sak vi ska göra är i alla fall att prata lite om olika trender som jag har varit med om när jag gick i skolan. Som ni vet så går inte jag i skolan längre. Jag skulle ha gått typ, vad blir det, tvåan på gymnasiet. Visst är det så? Tiden flyger förbi. Jag satt häromdagen och kollade igenom typ min Instagram. Och då liksom kände jag igen så mycket från när jag gick i skolan och bara, ja just det, den där trenden hade vi och det där och sådär. Så då tänkte jag att fy vad kul att göra en video på det. Så det är precis det jag ska göra idag. Och är det så att ni har någon speciell trend just nu eller har haft, så kan ni gärna ta och kommentera den där nere, för att det är riktigt riktigt kul här. Alltså hur ska jag ha mina ben? I don't know. Ska man sitta så här? Så här? Jag vet inte. Men innan vi börjar prata om det så vill jag bara prata lite jul. Alltså så här, det börjar ju bli jul nu. Eller det är väl juletider. Alltså dock, jag har ingen julkänsla whatsoever. Vilket är lite sorgligt. Jag har fått mycket frågor om att göra en så här pyntvideo, men jag liksom har ingen julfeeling, så att jag har inte haft lust att pynta. Alltså det enda vi har satt upp här hemma är ju de här adventsljusstakarna. And that's it. Alltså vi ska inte pynta något mer, vi ska inte ha någon gran. Alltså folk måste tycka att vi är så fruktansvärt tråkiga. Alltså jag kommer från den mest low-key familjen på planeten. Vi slår aldrig på stort, utan vi är så chill. Och nu liksom när vi pratar om jul, så har ju vi i min familj haft väldigt intressanta julaftnar. Vad säger man? Alltså majoriteten av oss sitter med mjukiskläder på julafton. Alltså vi brukar typ inte ens ha ett julbord, för att ingen förutom min farsa gillar julbordet. Så vi har haft julafton aftnar där vi liksom äter pizza, vi äter hamburgare. Alltså så långt ifrån jultraditioner man kan komma, där är vi. Alltså, min fot. Jag har suttit mer bekvämt. Nu ska vi ta och prata lite trender. Jag ska ta fram här, jag har gjort som ett litet, en liten lista här på vad vi ska prata om. Jag är så taggad. Trenderna i skolan började ju redan, alltså från när man började i skolan på riktigt. Alltså jag minns i tvåan, då var det en trend vi hade att vi skulle ha, alltså så här suddgummin som var typ så här fina suddgummin, ni förstår, sådana man kan köpa i plastpaket med jättemånga olika. Så då köpte alla så mycket suddin och hade liksom separata pennfack bara för suddgummin. Jag hade två stora pennfack fulla med suddin. Så vi liksom så här bytte med varandra, och sen så var det vissa i klassen som hade köpt så här speciella suddin som var typ djur som hade leder och sånt. Så då minns jag att jag bytte massa av mina suddgummin för att få ett sånt djur. Men man använde ju aldrig suddina, utan de skulle bara vara där och så skulle man greja med dem på lektionerna. Och det här var liksom typ i tvåan, så att ni fattar ju grejen. Det började tidigt. Jag minns i trean så blev det en jättestor grej att ha One Piece, ni vet den här dräkten så. Så då bestämde sig lite så här att, ja men den dagen ska alla ha sina One Piece på sig. Ni förstår ju hur det såg ut. Det är liksom så här 100 Teletubbies som springer runt. Det är en syn. Och då såklart så var det också så här att man skulle ha det rätta märket, liksom det började redan i trean liksom. Med One Pieces liksom, kärnan tänker man ju. Och då var det då såklart det här One Piece-märket som man skulle ha. Men jag kommer från en familj som inte har haft mycket pengar, så då hade ju inte mina föräldrar råd för den här riktiga One Piecen. Så att jag hade ju en blå, som jag minns inte ens vilket märke det var, men den... Det var inte det riktiga märket så, och det är inte någonting som berör mig så i efterhand. Men det jag vill poängtera är liksom att det är så sjukt liksom att redan när man går i trean att det var en grej liksom med vilket märke man ska ha, det som är det rätta. Jag tycker det är så sjukt. Jag minns i fyran, femman typ, så blev det en grej att alla skulle ha skinnjackor. Man skulle inte ha något så här speciellt märke typ som den här Chiquelle-jackan som kom senare, utan man köpte ju typ en skinnjacka på typ Kappahl eller Lindex typ. Men det var just det här med skinnjackor som alla skulle ha, och såklart hade jag också en. Och ja, så det var lite kul. Och det mesta jag ska prata om är när jag gick i sjuan, för att då var det väldigt väldigt mycket trender. Jag vet inte om dessa trender var över hela Sverige. Jo, vissa grejer var det, men jag tror att på min skola som jag gick på så gjorde vi våran egna trend av trenderna. Jag har ingen aning om ni förstår det. Men ni vet liksom de här Prime Boots slash Johnny Bulls var ju väldigt populära. Och på min skola då så gjorde vi typ som en outfit av det där som alla tjejer gick runt med. Jag vet inte om alla i hela Sverige gjorde så, men vi gjorde så på min skola i alla fall. Jag har ju inte koll på vad som händer runt om i resten av Sverige så. Men vi ska inte prata om Johnny än. Johnny. Jag började sjuan 2014. Så var det väldigt populärt med de här...
alltså typ zigzag-randiga byxorna. Jag vet att ni känner igen dem. Jag hade dem i alla färger. Och de var ju verkligen så här, antingen hatade man dem eller så älskade man dem. Och jag hatade dem i början, men sen liksom när jag såg alla ha dem så tänkte jag okej, de är snygga ändå. Man skulle matcha dem lite olika. Som ni ser på den här bilden så matchade det med en, liksom en blus som är från antingen Chelsea eller Tessie, det är butiker i Göteborg. De är typ exakt likadana. Men just de här blusarna blev väldigt populärt att ha till de här byxorna. Eller så skulle man ha en enfärgad t-shirt till, som exempelvis den här mörkblå som jag har på den här bilden. Här ser ni ett svart linne. Ja, ni fattar grejen. Det var lite så man stylade det liksom. Och sen liksom när det blev lite mer höst, då liksom blev det en trend att man på riktigt skulle klä sig som att man skulle på fest till skolan. What? Vita jeans var en del av den här trenden. Det var sjukt populärt. Jag hade på riktigt vita jeans på mig varje dag. Och jag har inte haft på mig ett par vita jeans sedan jag gick typ i sjuan. Alltså på riktigt. Jag har testat det en gång för att det var lite kul, men sen tog jag av med dem på en gång. Det är en skräckblandad förtjusning att ha på sig ett par vita jeans. Och då skulle man styla dem till det här skärpet som har nitar på sig. Jag tror faktiskt jag har kvar det. Vänta, jag ska visa. Det här känner vi igen allesammans. Det här skärpet, det var också från Chelsea eller Tessie. Man kunde köpa det på båda butikerna. För alla tjejer hade det här. På riktigt. Alltså det var helt sjukt. Och det var väldigt populärt med typ spetstoppar. Så att då har jag här en svart spetstopp då. Och sen så ser ni här på den här bilden, så har jag ett par svarta byxor med en vit blusaktig. Så att blus, det var väldigt, väldigt populärt. Och det här skulle man då styla med ett par Johnny Bulls. Speciellt det här, de vita byxorna med en spetstopp eller en blus från Chelsea. Det var väldigt populärt, och sen så det där bältet då, och sen Johnny Bullsen. Och Johnny Bullsen fanns ju i olika, alltså så här, höjder. Det fanns ju de här som var låga, och sen så fanns det en högre och en högst. Jag hade de högsta. Här ser ni en annan vit blus. Och den är också då från Chelsea eller Tessie. Och såna blusar var liksom trendigt då, så att alla hade såna då. Här ser man att jag har matchat en outfit med en sån där blå blus med byxorna. Alltså jag tycker att det är en gullig outfit. Alltså såhär, men inte skulle jag sätta på mig det idag liksom. Och sen var det en väska som var väldigt populär när jag gick i sjuan. Alltså svart typ skinnväska som var som en tote typ. Och så hade den antingen änglavingar eller dödskallar på, som var alltså typ strass typ. Den väskan hade alla. Jag tror jag har haft båda varianterna faktiskt. Men den var sjukt populär i alla fall. Och det var också från typ Chelsea eller Tessie. Alltså båda butikerna hade den. Nu går vi ifrån lite de här klädtrenderna. För att jag måste ta upp den här trenden. Och jag vet inte om det var någonting som var runt hela Sverige. Men på min skola så var det här så fruktansvärt stort. Och det var då hur man tog en selfie med sina kompisar typ. De här handgesterna, det var på varenda bild alltså. Det var helt sjukt. Så det första var att man skulle göra så här. Så att då fanns det lite olika varianter. Man skulle göra så här. Man skulle så här puta med läpparna. Och så skulle man gärna kolla bort. Så. Eller så skulle man ha det här peace-tecknet. Och göra typ så här. Så här. Så. Eller så skulle man göra så här över munnen så här. Och så skulle man hålla upp en mun så här. Så. Eller så skulle man typ göra så här, så. Eller så skulle man typ puta med läpparna. Ja, alltså det var en massa varianter av den. Och sen en annan trend var att man skulle göra det här, alltså typ att man ser ledsen ut så här. Jag har inte gjort det på många år. Typ, hur gjorde ni? Typ så. Det var också en trend, så då gjorde man sen på bilder och kollade bort och så här. Det var väldigt populärt. Alltså ni fattar ju, det är så himla weird. Jag har ju kvar alla mina bilder och selfies och sånt med kompisar från när jag gick i sjuan och alltså långt tillbaka också. Jag har ju sparat allt sånt. Så att det är skitkul att gå tillbaka och kolla liksom vilka gester vi gjorde, vad vi hade på oss, och det är verkligen så här skevt. Men jag tycker det är sjukt kul att kolla på i efterhand verkligen hur alltså, ja, nej, kära då. Ja, ah, det är så roligt där. Nu går vi tillbaka lite till kläder. Vi har en trend som var lite typ sen höst, tidig vinter. För då skulle man ha lite mysigare kläder på sig. Och då blev det ju väldigt populärt då att ha de här kubuströjorna. Ni vet de som är lite typ velvetaktiga. Som påminner om Juicy Couture. Och jag vet att Juicy Couture-kläderna var ju väldigt populära tidigare år. Men på min skola så skulle man ha just de från Cubus, för att de hade den där speciella grejen på dragkedjan. Det var den som alla skulle ha, den där dragkedjan. Så man kunde ju köpa såna tröjor på typ H&M och sånt, men de hade inte den dragkedjegrejen. Jag tror faktiskt jag har en sån tröja. Jag ska hämta.
Vänta, jag ska sätta på mig den. Åh, vad roligt. Här är tröjan. Wow. Jag hade inte just den här när jag gick i sjuan, utan jag hade typ rosa, jag hade ljusblå. Jag köpte det här setet för typ något år sedan, så jag har ju byxorna också. Men alltså jag har ju knappt använt dem här, utan jag går ju runt med mina liksom såna här stora mjukiströjor istället. Sexigt. Men då som ni ser så är det ju den här då som var huvudattraktionen kring det här. Så här såg det ut liksom. Nu byter vi om. Så de tröjorna var ju också populära med de vita jeansen, med Johnny Bullsen och med det här skärpet. Så att ni märker att många av de här trenderna hänger ihop, vilket är så fruktansvärt kul. Och jag tror att det var lite populärt med det runt om i Sverige också. Men på min skola så tog det vi ännu ett steg längre. Och då skulle man matcha de här tröjorna med så här leopardbyxor. Själva modellen, jag tror det hette Harlembyxor. Så att de var ju då lite pösigare här. Och sen så blev de tajtare runt ankeln. Och de hade då alla på sig. Alltså alla. Så att jag och resten av hela skolan gick runt sådär. Ja, så tänk då när jag så här kom där med mitt squad. Alla vi såg likadana ut. Så himla kul. Jag är i stort sett klar med träd. Va? Jag är klar med klädtrenderna nu. Den skolan jag gick på gick liksom från sjuan till nian då. Så jag var ju yngst. Men de som gick i åttan då, det var en trend där att de gjorde så här jättelånga lösnaglar. Alltså de var liksom fruktansvärt långa. Det var ju en trend att de hade det. Och det var ju roligt att se så. Att alla i åttan liksom gick runt med den här sketlånga naglarna som typ inte gick att hantera. Och sen så hade de i åttan också så här lösögonfransar. Och alltså idag när folk har lösögonfransar så är de ju väldigt snygga så. Alltså det är snygga modeller. Men back in the days när jag gick i sjuan, då var det liksom de här jätte billiga. Så jag hade ju inte de trenderna, men jag observerade den trenden, den existerade. Och något som också var väldigt populärt bland åttorna, det var att de skulle pierca varandra på skoltoaletterna. What? Alltså det är helt sjukt. Ja, det hände. Det hände. Så de liksom hade inte gått någon utbildning, men de så här piercade naven och öronen, de piercade tungorna. Alltså det var helt sjukt! Sen också bland oss i sjuan så blev det ju en trend också att skaffa piercingar. Det var tunga och det var navel. Jag ville jättegärna ha en navelpiercing när jag gick i sjuan. Men sen när jag slutade umgås med dem som jag umgicks med då, så ville inte jag ha det längre. Utan det var ju verkligen bara för att mina kompisar hade det. Så då liksom när man gick förbi skoltoaletterna så såg man folk pierca varandra. De färgade också hår på varandra på skoltoaletterna. Det var ju verkligen high life på de där skoltoaletterna alltså. Helt sjukt! Och något som var väldigt populärt bland oss sjuor, det här var en sån stor trend, det var att man skulle gå till hemmakväll och köpa speciella klubbor. De var så här sketstora och så fanns det jättemånga olika smaker. Det var typ så här, vad var det? Popcorn, det var alltså vanliga som cola, det var polkagris, det var sockervadd, och de var så här fruktansvärt stora och de tog aldrig slut. Men alltså hela sjuan vallfärdade till hemmakväll och köpte de där klubborna. Det var helt sjukt. På riktigt. Så på lektionerna satt ju alla där med sina klubbor liksom. Och sen den sista trenden. Jag tror ni vet vad det är dags för. Det är ögonbrynen. Detta var då vintern. I sjuan så hade jag ju färgat mitt hår mörkbrunt. Och då liksom i Sverige så blev det en trend att fylla i ögonbrynen. Det hade man liksom inte riktigt gjort på samma sätt innan. Det var inte en sån stor grej det här med instabrows och sådär. Och samma sak med highlighter, det var ingen grej heller då. Men då i vintern i sjuan så började bryntrenden komma. Och då var det liksom inte avancerade bryn man gjorde. Utan då var det liksom så här: typ som att man tar en tuschpenna och bara drar liksom. Det var inga snygga fejdningar eller så, utan det var så här kantigt och liksom så här. Jag gjorde ju de här ögonbrynen så som mina kompisar och resten av skolan gjorde. Men eftersom att jag var på nätet så blev det ju extremt mycket hat på mig. Det var ju liksom inte så att det var bara jag som gick runt med den här ögonbrynen. För att det var liksom så man gjorde ögonbrynen då, och de var fruktansvärt mörka. Alltså jag har ju inte riktigt så här tagit illa upp över det hatet jag fick för de ögonbrynen jag gjorde. Alltså jag tyckte det var fint och mina kompisar gjorde också det, så att det var ingen big deal. Men på nätet så blev en big deal liksom. Och jag känner väl lite så här att vem bryr sig egentligen liksom, kom igen, det är bara ögonbryn, det är smink. Och liksom visst, jag hade inte gjort mina ögonbryn så idag, men
I don't care, alltså kära någon tänker jag. Nu har jag pratat klart för idag. Ta jättegärna och tryck en like om ni tyckte om den här videon. Ta gärna och prenumerera och klicka i ringklockan så att ni får en notis varje gång jag lägger upp en ny video. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!